Maria dog på grund av felbehandling, men ingen läkare ansågs ansvarig. Men så fort jag överhuvudtaget hade några synpunkter och ifrågasatte någonting, då var det som att man trampade på en mina. Och när pappan, själv läkaren, anmälde läkarkollegorna var det han som blev av med jobbet. Den svenska elbilen som skulle rädda miljön stoppades av starka bilintressen. Bilindustrin kommer inte att tillåta att vi överlever. Kalla fakta om elbilarna som aldrig får en riktig chans. God kväll. Jag tänker in i följande situation. Du är läkare, din dotter blir svårt sjuk och hamnar på sjukhus, men hon avlider till slut där. Och du, ja, du kritiserar dina läkarkollegor för att ha felbehandlat din dotter. Vad blir resultatet? Jo, du blir utfryst och förlorar till slut jobbet. Det här låter kanske som en mardröm, men är faktiskt ett exempel hämtat från den svenska verkligheten.